Grafen visar hur långt en veteranbil hinner då den kör med konstant hastighet vid sämlinjens lutning. För att inte göra så stora misstag så väljer ni två punkter som är precis prick. Så jag skulle vilja välja den där punkten. Så går jag ett, två steg till höger. Så är det två där. Och sen går jag upp 90 steg. Uppåt. Så har jag k-värde på den är 90 genom 2. Då är det 45. Kilometer i timmen.